Och med det så vill jag bjuda in Mattias Kastel från Världskulturmuseerna som ska prata om en interaktiv tidslinje som ni har jobbat med. Ja, det stämmer. Och vi sänder idag från Göteborg, Världskulturmuseet. Och jag ska prata lite grann om en digitalt 3D-projekt som vi kallar, som fick namnet Mexikos minnen. Men innan jag går in mer på det så skulle jag be Oskar att sätta på en film som på under 90 sekunder ungefär presenterar liksom essensen av projektet. Så Oskar, är du redo med att köra filmen? Tänk dig att kunna kliva in i Mexikos spännande historia och ta en aktiv roll i avgörande händelser som den spanska erövringen och den mexikanska självständigheten. Precis där finns Mexikos minnen. Ett nytt kraftfullt läromedel som kan upplevas både genom dator och VR. Här får eleverna på jakt efter minnen som stulits. Möta personer som Hernán Cortés, Malinche och Fader Hidalgo genom Mexikos dramatiska historia. Mexikos minnen har faktagranskats av forskare på Göteborgs universitet och testats av elever på högstadiet. Den passar bra för att introducera Amerikas högkulturer, kolonisering och självständighet och i spanskundervisningen när du vill presentera Mexiko, det största spansktalande landet i världen. I bonusmaterialet kan ni fördjupa er lärandet kring varje tema. Upplevelsen finns på mexikosminnen.se. Så kolla in detta. Ja, det var en liten film. Och om det var en ekoeffekt, det blir så ibland, så vet jag att Oskar kommer lägga upp den här på sidan sen så att ni kan titta i lugn och ro och få hela materialet. Som sagt, Mattias Kastel heter jag och ska berätta lite grann om Mexikos minnen, en interaktiv tidslinje som vi startade med under projekt eller utställningsprojektet Viva Mexico eller Viva Mexico. Jag var som projektledare där. Jag är pedagog med fokus på digital media och förmedling på Världskulturmuseerna. Jobbar i Göteborg men även i Stockholm. Vi har ju 4 museum tillsammans. Jag vill också presentera min dödskalle här, för det är det här temat som vi jobbar i och som vi jobbat i under ganska många år här på Världskulturmuseerna. Och det är faktiskt start med Dia de Muertos, den här traditionen och som lyfter fram den här närheten mellan liv och död som är så levande i Mexikos historia. Som ni ser på bilden så börjar vi med Dia de Muertos sedan många år. Det är 5-6 år här i Göteborg och 30 år på etnografiska i Stockholm faktiskt. Det här är en sockerskalle, en calavera. Och den vill liksom, under pandemin så blir det här centralt på något sätt. Vi pratar mycket om liv och död. Men då ville vi gärna använda den här erfarenheten från Dia de Muertos. Och det blev till en utställning. Jag visar en av bilderna från Fredrik Trovatten, en dansk fotograf som har bott under många perioder i Mexiko. Det är en av delarna i utställningen. Och det här blev en utställning som öppnade 2022 i februari. Och så otroligt spännande. Vi tänkte först göra en utställning om bara Dia de Muertos för att det är en så färgstark och fin tradition som blandar de europeiska traditionerna med de mexikanska urbefolkningarna. Men vi gjorde mycket, mycket mer. Vi hittade in i den mexikanska historien. Vi blev väldigt fascinerade. Och i ett ganska litet galleri så får vi liksom plats med från Olmeca och fram till nästan idag av mexikansk historia. Det här var ett fantastiskt material. Jag visar några bilder in i utställningen. Vi har ju, alltså som Världskulturmuseet så märkt vi att vi i våra samlingar så har vi otroligt, otroligt mycket. Och det här är en utställning som nu stänger snart i Göteborg.
Men kommer också då gå vidare till Stockholm och Etnografiska museet där den kommer att öppna i juni. När man har så mycket innehåll, både i research man gör till en utställning och ett enormt material från samlingarna, så känns det som pedagog ett slöseri med att bara göra ett skolprogram. Och som fokus på digital produktion så tänker jag att det här måste vi göra någonting med. Så att redan i utställningsproduktionen så passade vi på att göra 3D-kopior av många av de här föremålen som skulle ingå i utställningen. Det är föremål som är en del är väldigt, väldigt gamla och en del sträcker sig lite nyare. Här är några av de här digitala kopiorna. Digitala kopiorna visas också i utställningen i en, liksom en parallell app och även i sådana små mediakiosker som ni ser på bilden. Men jag hade liksom en grundplan idé tidigt där, men tänk om man kunde göra någonting immersivt. Tänk om man kunde använda 3D till att faktiskt ta sig till Mexiko, ta sig in i historien. Och först hette det här projektet Mexiko 3D faktiskt. Så hur gestaltar Mexikos historia immersivt? Hur att liksom paketera samman den här enorma tidsrymden och göra den lite mer kompakt och faktiskt görbar i en digital form? Det var den stora utmaningen. Och redan tidigt så funderade vi, ska vi göra en linje? Ska vi göra den mer öppen? Ska vi göra den mer cirkulär? Ska man... Ja, men vi fastnar till slut. Vi gör en centralt rum med andra tidsrum som man kan gå in oberoende av varandra eller om man vill väldigt kronologiskt. Men hur skulle man göra detta spännande? Hur skulle man göra det som en berättelse? Hur skulle man göra det lockande för många, för elever framförallt? Och då fastnade vi framförallt för de här perioderna. Vi tyckte att det här med Mexikos ursprung och högkulturer, det var ju någonting som faktiskt stod i läroplanerna för högstadiet, historia. Det står också om kolonialism i kursplanerna för högstadiet historia. Också om revolution och självständighet. Pang! Där hade vi någonstans ett startskott för att kunna gå vidare. Så att de tre kunde vi liksom hitta några historiska rum för att kunna göra. Och för att visa lite grann in i processen så har vi då använt oss av goda kontakter med en utbildning som heter faktiskt arkitekturvisualisering. Och där hittade vi några duktiga personer som kunde hjälpa oss att göra de här tidsrummen. Så vi hjälptes åt med research och började modulera. Och det tog sin lilla tid, men här ser ni några liksom work in progress skisser från tidiga. Vill vi ha ett museum? Vill vi att det centrala rummet ska se ut som ett museum? Eller ska det vara mer som att man är i Mexiko någonstans? Ja, ni ser bilden ner till höger. Tänkte vi, ja men det kanske är en sån cenote. Om ni varit på Yucatán så vet ni att Maya-folket hade sina cenoter. Det som underjordiska källor som är öppna upp till. Det var inspiration till att skapa den här samlingsrummet. Men nu skulle vi använda våra föremål till att bygga vår berättelse? Ja, det blev liksom lite nästa story. Ja, men vi tänker oss, vi gör tre öppningar, tre portaler. Det kanske är de här föremålen, solstenen, kanske är öppningen in i aztekernas period som varar drygt 200 år, mötet med spanjorerna. Skulle den här Virgen de Guadalupe, skulle hon vara entrén till att bygga det nya Mexiko eller det fria Mexiko på 1800-talet? Eller vad använder vi för någonting från högkulturer och komplexa kulturer från Olmecas eller Chichimecas eller Toltecas? Vi tänkte att hur bygger vi karaktärerna? Ja, då ville vi faktiskt ta de här 2D-figurerna för att vi hade svårt att få till våra 3D-figurer. Det blir för dyrt, det blir för tungt. Vi leker med tanken att vi har ett peka-klicka-spel som bygger på en storyline som faktiskt grundar sig på historiska avgörande skeenden.
Och mer om det kommer snart. Här är lite skisser, det är alltid roligt att se in i processen av hur vi modellerar fram. Det här är liksom ur skissen för den här första scenen, Olmeca-scenen. Här är en bit av hur det mera blev. Här är lite skisser och lite researchmaterial kring den första världens andra del som rör Maya-kulturen. Och en del researchmaterial kring hur stigarna gick. Allting sånt här i detalj var väldigt svårt att få fram. Här var det lätt. Här finns Kukulkans tempel kvar. Så det var mycket, mycket lättare för oss att få fram den på något sätt. Vi fick väldigt mycket påpekande från våra forskare kring det här gröna gräset. Det är inte grönt gräs där, utan man hade inga betesdjur. Det fanns egentligen bara kalksten. Så det fick vi göra om såklart. Så att lite skisser in i det här modellerandet. Byn var viktig in till det här Chichen Itza-staden för att lantbruket och natur och deras milpaodlingssystem var otroligt viktigt för att bygga de här rika samhället. Så där byggde vi in en by som ligger nära. Här ser ni den färdiga skissen. Ja, det är, och researchen in i aztekerna, ja, där var det lite lättare för här finns det mer dokumentation, här finns det mer saker. Men det palatset som vi byggde, det finns egentligen inte kvar, så här fick vi lita oss lite grann på fantasin. Även om vi tror att det kan vara väldigt, väldigt nära verkligheten. Här ser ni det nästan klara exemplet, Axa-Katls palats, som är det palats där Moctezuma och hans soldater får bo under sin tid i aztekernas huvudstad. Ett vapenförråd från Axa-Katls palats som är en del av det här dramat som vi bygger upp, som ni såg inne. Vi hade tre stories och den tredje storyn, där är det här sista 1800-talsberättelsen där Alhondigas de Garandita i Guanajuato blir skådeplats när de liberala möter de mer konservativa, och de konservativa har förskansat sig i ett kornlager, detta är 1810, och Miguel Hidalgo, som är den här prästen som vurmar för ett fritt Mexiko, tar sig in. Det var inte helt lätt att forma liksom berättelser eller hitta sådana här historiska moment som faktiskt levande gör på ett kompakt sätt i historien. Och jag kan säga redan nu att vårt produktionsbolag, som också var Ivar Studios, som hade presentation igår, hjälpte oss ganska mycket för att liksom trycka ihop det här till en förståelig berättelse. Ett bra samarbete. Då såg man direkt att ursprungsstorien med Olmeca och Maya, det var svårt att hitta bra stories där. Att hitta liksom trovärdiga moment i historien som var väldigt, väldigt viktiga. Det var väldigt mycket svårare. Så där fick vi göra en annan sorts story som beskrev mer kulturerna mer stort. Men när det gäller kolonisation så var det lätt att hitta när aztekerna mötte spanjorerna. Mycket, mycket lätt. Eller självständighet. Det fanns ett moment där allting ändrar på sig. Så det var lätt att, mycket, mycket lättare. Men hur är det att göra det levande? Ja, en viktig del var faktiskt också de här karaktärerna. Och som sagt så valde vi att göra dem i tvådimensionellt. Och här kan ni se en skärmklipp från den här första, det här är absolut den första dialogen när våran tyckte gud, som är inspirerad av en aztekisk gud som heter Huayhuayhuatl, det är en prärievargguden som är en busig karaktär som fick spela rollen av att jag har tagit minnena i ett minnessal, så nu måste ni hjälpa mig att få tillbaka. Det är liksom instruktionen och uppdraget som eleverna ska gå loss på. Man kan samla minnen av Mexiko, samla dem i det här hubbrummet och då är man klar. Man behöver inte göra allting i ordning, men syftet är att lära sig genom att gå runt i miljöerna, lösa gåtor, göra saker. Ta en del av historien helt enkelt, på ett ganska enkelt sätt. Vi kan inte låta bli att visa några av de fina illustrationerna som Torbjörn Källström har gjort. Men här har vi då de riktiga personerna som vi försökt ta fram. Det är Malinche som var en väldigt viktig roll i den här historien. Vi har Hernán Cortés.
Vi har Alvarado som är den Cortés närmsta man. Vi har Moctezuma den andra. Så vi processar försöker vi få fram de här liksom levande, göra de här karaktärerna i historien. Och vi vet ju inte exakt hur de såg ut såklart, för det finns ju många, många skildringar av de här. Det är svårt att veta exakt. Men mer om faktacheck om en stund här. Ja, hur bygger man in en berättelse? Vi gjorde modelleringar av världar, men hur bygger man in en berättelse här som är både historiskt relevant och tillräckligt kompakt så att man kan liksom spela den och upptäcka den i ett bra tempo? Det var en stor utmaning såklart. Det här är lite en arbetsskiss över en skyview, och sen så har vi placerat in föremål, så tänker vi oss hur, vilken ordning ska det här gå till? Var ska den vara? Vilka platser måste vi 360 fotografera in i våra blender och 3DS Max-världar? Så här kunde en storyline-karta se ut. Den leder till den, den leder till den. Väldigt intressant. Men som ni ser så är det en ganska liksom binär historia. För den var tvungen att vara enkel. Vi placerar in våra karaktärer i 2D. De fick en vit kant för, liksom, för att de skulle synas i de här världarna. Men också för att de skulle kunna tas bort i nästa scen och så vidare. Så man skulle se skillnaden. Det blir hög kontrast. Och de blir också accentuerade att de inte är i 3D. Vi tyckte det var fint. Här ser ni en 3D, den ser lite konstig ut, men jag ville visa liksom så här ser fotografierna ut när man liksom viker ut dem i en 2D. Här är inne i Aksakallens palats, och så här kan det mycket väl ha sett ut. För att tolka historien och komma nära källorna var väldigt viktigt för oss i detta projektet. Jag har aldrig gjort något sånt här innan och jag har inte sett många andra exempel heller. Det är svårt att komma nära. Vi var noga med att ha goda kontakter med våra forskare. Vi hade delvis samarbetat i Viva Mexico innan, så Daniel Andersson var otrolig hjälp och också förstärkt med Christian Isendahl som är specialist på Maya-arkeologi. Faktiskt odling är hans nisch. Daniel Andersson skrivit mycket om Dia de Muertos men har ett allmänt intresse av just Mexikos historia. Så de var otroligt värdefulla för att pinpointa och ändra i världarna så att vi låg så nära som möjligt historien. Kommer lite bilder på olika landskap. Här är vi Olmeca-landskap. Vi möter majsgudinnan som ger oss ett uppdrag. Men också i världarna så har vi lagt in som faktarutor där elever kan liksom öppna och läsa lite mer om för att göra det lite mer innehållstät. När man väl går runt där så kan man lika väl få lite saker. Vi vill inte skymma världarna utan man öppnar dem. Ni testar såklart sen när dagen börjar gå mot sitt slut. Så går ni hem och sätter på er hörlurar eller sätter på er ett VR-kit och testar. Här har vi en milpaodling till höger. Den kan man också läsa mer om. Så det var viktigt för oss att ligga nära. Som ni såg med de här vägarna så var det också väldigt mycket korrigering. Hur breda de kunde vara och vilken yta de antagligen hade. Här ser vi den här viktiga kalkstenen som var grunden för att bygga många tempel. Men också bygga många av vägarna. Det här var någonting vi testade tidigt. Vi testade på elever, den första världen, testade på 2 olika skolor. Och då testade jag i 2D. Sedan är också pågående kört nu i VR med skolor. Här är lite tester. Det var den första banan vi testade på en styrelseskola. Spännande. Här var lite test med VR-grupp som vi hade i februari. Och det pågår hela tiden. Vi kommer nu i samarbete med vissa skolor har ju faktiskt VR-kit för hela grupper. Och då kommer vi testa det som en kombo. Att faktiskt få en inflygning i Mexikos historia. Och sen får man gå in i världen och testa själv. Känns väldigt, väldigt kul. Men en av grejerna som jag tror att jag fick en beställning på att prata lite mer om här. Det var faktiskt att det är viktigt att också ge ett bra, en rik kontext. Därför att det saknas ganska mycket läromedel kring Mexiko.
I läromedel i historia här i svenska läromedel så är det ofta en eller två sidor. Och här såg vi en möjlighet att faktiskt växla upp det. Vi hade ju väldigt mycket innehåll i utställningen. Och med hjälp av experter och annan research så kunde vi göra ett ganska rikt material. Det är inte bara historia som visat sig intresserade av detta, utan väldigt mycket spanska grupper. Det är ju det största spansktalande landet i världen och därför blir det av högt stort intresse för just Mexiko. Så därför har vi försökt göra ett fint material som man kan använda. Vi har valt PDF-formatet, det ligger på hemsidan, paketerat under mexikosminnen.se där du både kan starta spelet men också läsa mycket mer om det. Här är lite dumpar ifrån det textmaterialet med bilder, tidslinjer. Också länkar in pilen där att du kan se det här i 3D-format. För det finns så du kan vända och vrida på de här materialen. Man tycker det är kul. Vi valde att göra det väldigt illustrerat, mycket bilder. Vi märkte att det går hem. Det blir lätt att läsa, det blir fint uppdelat och så. Och vi väljer också att gå in och förklara lite grann. Det här är Moctezuma. Det är en historisk person. Hernán Cortés, det är en historisk person. Malinche, alltså de här personerna som du träffar, de har funnits på riktigt och så vidare. Egen fader Hidalgo, Victoria Arellano är ju personer som finns dokumenterade i historien. Också såklart viktigt att då jobba med tidslinjen. Tidslinjen i historia i skolan är ju en nyckelverktyg för att förstå det historiska skeendet. Det ena läggs till det andra. Det enda vi saknar på den här sidan nu det är material på spanska. Till en början, för det är många som använder detta i sin spanska undervisning och då vill vi lägga till det. Men det är på gång. Men det här att jobba med detta, det har ju varit ett ganska stort arbete. Så jag ska liksom prata lite mer om teamet bakom. Jag lägger en skärmdump härifrån bara för att belysa. Det är många människor som ingår i detta. Och dels är det ju det är innehåll på museum. De experterna vi har knutna till oss för att få till ett bra synopsis och bra dialog och så vidare. Men såklart har Ivar varit väldigt duktiga på att få ihop det här till en immersiv bra berättelse där vi har liksom haft både bråkat men också liksom varit överens om det här ser verkligen bra ut och så vidare. Så det har varit en fin process och så. Men vi har också bemödat oss för att få in de språk i original. Nu är inte all dialog i röstform utan det täcker liksom de första nivåerna sen. Men alla personer pratar sina egna språk. Kanske inte rätt spanska dialekt från rätt område i världen alltid. Men om man är nahuatl-pratande, då pratar man nahuatl. Om man är maya-talande så pratar man maya-språk. Så att det får också ge det en bra liksom, trovärdighet i att presentera historien på ett bra sätt. Så att, många namn och tack till väldigt, väldigt många som har hjälpt till och gjort det här möjligt. Såklart, ett fint samarbete. Ja, vi kommer, nu läser min kollega Stenkarl upp frågor från chatten och jag repeterar dem och svarar på dem. Vad baserade illustratörerna, bilderna, karaktärerna på? Var det några svåra vägval som ställdes? Ja. Alltså att bygga de här karaktärerna, dels har vi jobbat med de kodexarna som finns. Det finns ju bildmaterial från många historiska personer. Men de är ju inte, det är inte fotografier, så därför har man ju väldigt lite att gå på. Men vissa liksom vapen, klädstilar, hårstilar, det vet man rätt så mycket om, så där har vi försökt att ligga nära. En kritik som, och det höll våra experter med om, viss kritik
kanske vi kunde gjort de här karaktärerna mindre som fantomen-karaktärer. Om ni förstår vad jag menar. De är lite för muskulösa och kanske lite för... Det är en viss estetik som vi har liksom hållit oss vid. De var ännu mindre muskulösa i första illustrationen och så vidare. Men vi har valt att lita på våra experter, det är dels, och vår research. Men sedan så var vi ju tvungna att försöka också känna oss lite fria. Det blir väldigt svårt att göra någonting, att fylla upp ett glapp av okunskap om man inte vågar liksom ändå. Men det här ungefär tror vi att det kan vara. Så det har vi valt att göra. Så. Ni vet själva som med historisk kontext och research att det är inte alltid så lätt. Men vi har valt ibland. Kan man tänka som guden Huaycoatl är ju inte gestaltad som vi har gestaltat den här. Men där har vi gjort oss mer fria. Ja. Yes. Ja, jättebra. Det som är gränsen mellan att bli läromedelsproducenter och inte bli liksom museimänniskor. Ja, den är hårfin och jag tycker att vi ska tryggt ta med oss museet in och göra liksom saker för skolor. Det tycker jag verkligen. Men det är en viktig fråga. Här tycker jag, i det här projektet så är det inget problem. För att vår mission eller vårt uppdrag från regeringen är att levandegöra världens kultur eller kulturer i världen genom våra föremål eller inte, men de föremålen vi har i våra arkiv. Och de här föremålen, flera av de här föremålen är ju ifrån våra samlingar. Vi har gjort dem som 3D-modeller och placerat dem i de här miljöerna. Och då berättar vi ju om föremålet utifrån var de kan... De har ju såklart inte varit kanske den rummet som vi har satt dem i exakt. Men det tror jag den diskrepansen att man förstår det utifrån kontexten. Men jag tycker museet gör precis det de ska göra. De levande gör världens kultur genom våra föremål. Så det har jag liksom hållit i väldigt tryggt och stadigt. Sen så är det väl det här, vi behöver hitta nya vägar till att göra historien relevant, intressant och fascinerande och sant samtidigt. Jag läser upp frågan istället. Kommer en fråga till? Hörs jag nu? Vilket program har använts för att bygga upp det här? Ja, och världarna... är ju byggda i... Jag har haft flera personer som har byggt de här världarna. De är byggda både i Blender och 3DS Max. Och sen så är de då har vi då gjort 3D, alltså 360-fotografier utifrån vilka stories vi ville berätta, vilka platser vi ville att karaktärerna skulle finnas på. Och de har sedan stitchats ihop av Ivar Productions, eller Ivar Studios. Och den programvaran känner jag inte till namnet på. Jag vet inte om någon från Ivar är med här och vill lägga till det. Men så att det grundmaterial som vi har gjort har sedan liksom stitchats ihop eller sytts ihop till fungerande och spelbara världar. Så det är Ivars del och att få ihop storyn till att alltså trycka ihop storyn så att den blir funktionell i sammanhanget. Det känns som att majoriteten av digitaliseringsprojekten riktas mot skolor och unga. Det finns det en risk att målgruppen blir för smal och att vi missar stora grupper? Ja, det kan helt klart vara så. Jag skulle säga att det är både en fördel och en nackdel att vi har en smal målgrupp. Det blir på ett sätt lättare att hitta ett bra fokus. Här var det ju tre... Alltså, högkulturerna, möt med europeerna och självständigt och revolution. Det fanns med i kursplanerna. Det var väldigt lätt att forma ihop det då. Ja. Men sen vill jag säga att
Det här kommer bli en station i den utställning som vi bygger i Stockholm nu. Så då blir den här publik. Och det, jag vill säga det att jag tycker verkligen den håller för att användas publik. Och det är också en, det kunde jag ju hoppas på, men jag kunde inte veta det när vi började den här resan. Men där blir det som mitt eget rum där man kan genom ett VR-kit besöka den här världen. Då blir den ju offentligt öppen, och det är den ju redan nu å andra sidan också. Men den blir väldigt mycket mer publik. Alltså kommer den lägga till en del i den utställningsberättelse och en utställning som vi redan har. Så att, ja, det ena leder till det andra, så det blir lite både och. Men det finns absolut en risk, det håller jag med om. Och frågan är, det är en stor fråga, hur vi gör mer digitala utställningar. Kanske att lärdomen av de här projekten som vi hört talas om skulle kunna gå in i att göra bra digitala utställningsformat. För det tycker jag är en stor fråga fortfarande. Man ser många bra exempel, men kanske att receptet, det optimala receptet, inte ännu har fötts, om du frågar mig. Okej, sista frågan. I spelet beskrev du att minnen ska samlas in. Får användaren, spelaren, möta hur de traditionella kulturerna i Mexiko bevarande, berättande, levande gjorde sitt arv som ett sätt att diskutera, fundera på musealiseringsprocessen av historiska kulturarv? Ja. Det var en jättebra och lång fråga. Till att göra en sån här ganska kompakt story som ändå spänner över långa tidsrymder, så är det väl både, alltså jag tycker, jag förstår frågan, men det är svårt att nå alla nivåer till ett material som rör sig till högstadiet. Vi gör ju andra saker också som tar upp de här aspekterna. Om ni tittar på Världskulturmuseernas hemsida, Världskulturmuseet nu, så är det en stor digital utställning som handlar om fallet Jackie. Och det är ett exempel på ett återförande av för Jackie-gruppen. Det är en grupp som finns i nordvästra Mexiko. Och det är heliga föremål, en rituellt hjorthuvud som har återförts. De aspekterna kring hur urfolksgrupper och vikten av att äga deras egen historia, det är någonting vi jobbar med. Men det är svårt att kommunicera många saker samtidigt. Så jag skulle säga att, bara ta de två exemplen, så är det två bra exempel på att det är spetsigt Mexikos minnen. Och ett väldigt stort djupt fallet Jackie, som också rör ungefär samma frågor. Men om man skulle ta försvar för Mexikos minnen, att bära sina egna berättelser, att få med många perspektiv, så är just det här att få gå in i en värld, att möta Malinches berättelse. Hon blev tillfångatagen av aztekerna, hon blev förslavad, hon hittade sin väg genom Cortes att hitta friheten. Det är hennes perspektiv. Det, att få möta den personen liksom, och i dialog liksom, klicka sig fram och förstå vad hon vill och vad hennes berättelse är. Istället att läsa några rader om det i en lärobok, tror jag är rikare och bygger fler perspektiv av olikhet. Det finns en scen som där Moctezuma och Cortés bråkar och diskuterar om tro, religion och deras offerriter kontra Hernán Cortés som är kristen. Han tycker det är fel att blodsoffer och så vidare. Men då säger Moctezuma i dialogen att men hade inte eran gud, hade inte ni också blodsoffer? Ni hade ju en person som offrades med blod på korset. Alltså, jag försöker få fram de här liksom, perspektiven av att kulturer möts i den dialogformen, och det tycker jag på något sätt var ett bra forum för att väga in fler perspektiv och träffa olika människor, olika kulturer som möts. Var det ett bra svar? Det var en väldigt fin fråga tycker jag, lite svår att svara på. Jag hoppas jag svarar på den på ett bra sätt.
Tack så jättemycket Mattias för en väldigt spännande prestation och också bra svarat på alla frågor som kom i chatten där. Jag har kryssat av alla mina frågor, de svarade du på där. Hinner jag ta en fråga? Ja, men det gör jag. Har en som jag inte fått svar på. Orkar du med det Mattias? Ja, absolut. Jag tänker så här, Mexikos kulturarv finns ju representerat på väldigt många museer nationellt och det pågår säkert 3D-satsningar så att säga. Har ni varit i kontakt med andra museer i Mexiko eller runt om i världen för att till exempel låna in digitala föremål, 3D-skanningar? Finns något sånt pågående arbete? I detta projektet, så jag hittade inga självklara. Jag vet att Nationalmuseum i Mexiko har en del digitala kopior. Men i detta projektet har vi inte tid eller plats för att ha det. Men vi har faktiskt samarbeten, så vem vet framöver vi kan använda dem i andra material. Till exempel utställning i Stockholm så vill jag göra en större 3D-utskrift av solstenen. Och där tror jag faktiskt Nationalmuseet kan hjälpa oss. Jag tror man en ganska fin kopia. Så att det finns. Och i och med fallet Jackie så har vi, och en del andra återförande ärenden, så har vi bra kontakter med dem. Världskulturmuseerna i internationellt har ju bra nätverk. Men det är mer en fråga om resurs och tid, tyvärr. Mm. Men det vi såg från början i vårt researchande, det var att det här med tidslinjer som gestaltar Mexikos historia inte hade gjorts. Så det var där vi ville inte göra något som någon annan gjort. För det har, jag håller med dig, det har gjorts mycket. Det har funnits mycket gestaltningar av 3D-skanningar av tempel, det går in och tittar och så vidare. Men tidslinjen där du får ihop historien, som jag tyckte för våra svenska kontext är viktig, därför att vi kan så lite om den här. Så vi behöver en insegling liksom, av vad är det här? Vad är Mexiko? Varför kan vi så lite om Mexiko, ett jättestort land i världen med otroligt dramatisk historia? Jo, vi behöver få en recap på historien. Då var det vi ville göra. Vi var tvungna att begränsa oss. Och vi har inte haft mer samarbete än vi haft med de mexikanska museerna. Men jag hoppas på mer. Och det här, genom, som någon har frågat tidigare, skulle man inte kunna göra det här på andra språk? Jo, det vore väl jättefint om vi kunde få medel att göra det. Men det är ju också en ekonomisk fråga och tidsfråga att göra det. Tack så jättemycket Mattias. Möjligheterna är oändliga, ja. Men inte resurserna tyvärr.